Erik här. Oh, Darja här, Erik. Alltså jag har fortfarande mardrömmar. Det här är sjukt. Ja. Jag med. Usch. I morse, eller igår snarare, då fick jag ett mail på min Instagram från en tjej i Turkiet som sa att hon hade blivit total lurad alltså av en kille där i Turkiet. Och vad har det med mig att göra? Exakt. Ja. Jo, det är att den här killen använder mina bilder. Alltså det är helt sjukt. Alltså, alltså en sak är det bra, det är bara för att du ska känna lite stolt att du är snygg, att någon har valt ut. Men på andra sidan är det fett äckligt att någon verkligen har gått in på din sida och snott dina bilder. Jävla svin alltså. Ja, det är lite creepy. Och något annat hon berättade var ju att hon har ju pratat med honom på WhatsApp och där har jag fått hans telefonnummer som hon lämnade över till mig. Alltså vilken stjärna. Så att vi tog ju och ringde den här killen i morse, så här lät det. Hallå. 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 Hallå, do you speak English? No. No? Who is this? No, no. No? Do you know my name, Eric? No. From Sweden? No. Have you been using my photos on Tinder? Yes. Why? Why have you been using my photos? No. Can you stop with this? So I talk with a girl. She said that you have used my photos. No. No? You want the... Ja, nej, men det sjuka är att han var så här... alltså typ att han... han tröttnade. Ja, verkligen. Någonstans vill jag minnas att Erik betyder plommon på turkiska. Jaha. Kan det vara så att han trodde att jag var en plommonförsäljare? Ja, men han erkände ju. Har du tagit mina bilder? Ja. Ja. Nej, exakt. Hade han inte gjort det här, och inte hade en aning om vad det, då hade han ju bara lagt på. Ja, eller ja, eller alltså en vanlig funtad människa hade gjort det. Ja. Så jag bara, fan, nu är jävla engelsmän. Jag pratar inte engelska. Det här är skam och lagt på. Ja. Men man hör ju att han är ju ändå så här, han vill veta om jag vet verkligen att det är han. Men jätteobehagligt. Alltså, ja, det är mer obehagligt också att han använder mina bilder, men på något sätt lyckas ju han bättre än vad jag gör med att ragga på tjejer. Men jag tror att det kanske är dags att flytta från Sverige till Turkiet. Ja, och timma ihop mig med honom. Ja, exotiska bruttar. Mitt ansikte, han får ragga. Eller så går vi bara till orten.